Tjena, det är Hampus här igen och välkomna tillbaka till Thomas Vasalon. Och den här delen Okej, i den här delen det är alltså en ny kille, eller vad ska jag säga, en ny tjej här som heter, vad heter hon nu igen? Hon heter någonting i alla fall, men hon kan trycka på lila knappar nämligen, vilket ingen annan kan. Så det är riktigt grymt alltså. Claire could not accept that this had all been futile. She was a superhero. There had to be a way. Not for her to get out. Red had been pretty clear on that, but... Okay. There must be thousands of other AIs up there, unaware of their situation. Was there a way to help them? Du, den vidare. Nej, men... Men kan du inte... hoppa upp! Är det så himla svårt? Måste hon komma tillbaks nu då, bara för det? Ja. Det är bara hoppa här. Och där. Nej. Kommer jag tillbaks dit bara för det? Det blir jobbigt. Yes. I am a superhero. Not you, blue lady. I am a superhero. You're just a scumbag. Okej, nu ska vi se. Hoppa på, Skalman. Det är ju inte om henne. Hon är bara lite självisk, förstår du. Så, nu kan hon hoppa. Ja, hon kan hoppa där. Bra. Förlåt, hörni, hon skakade lite där, men det... Sånt är livet. Sånt är livet. Så mycket... Fan! Skit! Nu måste jag göra om allting. Nej, vad gör jag? Nej, men... Ja, sånt är livet som sagt. Nej, men! Skämtar du? Okej. Okay. Nej. Nu ska vi se. Så någonting. Nu går det bra. Så hoppar vi till vattnet här. Oj. Blup. Derp. Sådär. Så får du komma ner. Så någonting. Och så hoppar du på det. Så någonting, och så åker ni... Nej, du ska upp dit med... du ska upp dit med. Så, nu gör vi om där. Skalman, du kommer ner där, och... du, eleven, kommer ner där. Så, nu ska vi se här. Nu är det bara... Nej, men, då kan jag bara... Hoppa på henne, är jag skön, eller? Så, nu ska vi se. Så mycket göra utan att hon dör nu också. Sådär. Nu så. Nu ska vi se. Där någonting. Nu så. Nu är allting på sin plats igen. Okej. Då går vi vidare. Så vi kan. Du kan hoppa ur vatten, men du kan inte hoppa på land. Det här är bra. Sånt är livet. Men hur ska jag nu då? Du kan ju gå tillbaks till faktiskt. Ja, det kan ju du med i och för sig. Hopp tillbaks. Så. Upp. Hehe. Jag är så smart. Jag är så smart, jag nästan svimmar. Sådär. Och hur gör vi det här nu då? Det här går inte. Men va? Men hur ska vi göra det här? Måste hon själv kanske göra någonting? Vi ser. Ah, nice. Det var den där. Okej. Okay. Det förklarar lite. Okej, nu är det bara... Nu är det bara att göra detta. Sådär någonting. That's how we do it in Sweden. Yo boys. 7,4. Thomas led his friends to the creation matrix. The system which generated the worlds up above. Fotboll. He had a plan. They were going to redesign the world. Måste fotbollen på där eller? That's what the humans did. They changed the world to suit them. Why couldn't they do the same? Haha! Vilket träff nästan. Så. Vad händer nu då? Shit! Du får följa efter här lite. Vad du nu heter. Du. Det är som en hiss eller vad är det? I don't know.
Wow! Ok, han skulle ned. Han hadde vært litt lesket faktisk, men det... Ok, da skal vi se. Skal vi rulle bollen mer, eller hvor hadde vi tenkt på det å sette et? Eller, hva mener vi? Der. Åh! Jeg er så bra på å spille fotboll at jeg nesten svimmer. Sånne ting. Men du... Det er Zlatan som prater, og... Jeg tycker inte att ni ska göra mig till åtlöje genom att vara bättre på fotboll än det jag. Men det går ju inte. Hoppa bättre. Nej men, så måste man göra. Måste dubbelhoppa. Nej, Så, nu så. Nu, tack. Kommer han upp där eller? Han kommer inte upp där. Nej, hur gör vi då? Kanske lite... En trappa kanske? Nej, det funkar inte heller. Alltid ska det vara krångel när han ska överhandla värsta. Så nu ska vi se. Haha, jag har bollen nu, bitches. Nu måste vi ha en trappa här, tror jag. Eller så kan det bli lilla människa bara. Fast det är inte människor. Eller kanske det är. Bara de målas lite annorlunda. Följ efter, Thomas! Får inte komma efter då, på sen. Så, vi ska ha fotbollen med, det är viktigt. Okej, vad händer nu? Vad är detta? 20,5. Chris was skeptical. He knew his abilities would be of no use to anyone, but Laura smiled at him. And immediately, he knew he had to do everything he could to help them get there. Okej. Okej, fotbollen, vad är fotbollen? Har du fotbollen, unge vän? Vad du nu heter. Någonting konstigt var det i alla fall. Och du kan komma med. Vilken jordpräst jag fick nå, men det gör ingenting. Så nu kan du bara... shit, många att välja på här. Du ska vara där och du kan inte komma dit, nej. Vänta, du behöver ha den här ju. Vänta. Så, lägg fotbollen där. Nej, men lägg fotbollen där. Men nej, den har fastnat. Nu, vänta. Där. Så, lägg fotbollen där. Så, nice. Okej, nu kan ingen komma där. Jo, hon kan göra det. Vi ska se. Där, så. Plums, sa du. Okej. Ja, fast det var en knapp där nere. Kan hon ju trycka på först, kanske. Alltså, du är så osmart ibland, va? Det fanns ju knappt där nere. Det är bra att man får se vad den gör med. Ah, ja. Du grön idiot, du måste dit. Så. Och Skalman kan ju hoppa på där. Oj, shit. Skalman. Där. Och du, vad nu heter. Du kan ju gå hit om du är smart. Och sen var det bara Thomas och de kvar där. Thomas och Chris. Hit i dem. Så någonting. Nice. En till bana. Vilken överraskning. 7,6. Whoop. Så vi kan nog trycka på den knappen faktiskt. Så. Så, nice. Det är bra. Vilket bra teamwork vi är i två. Måste jag medge. Men du. Vi behöver dig gärna här. Måste jag göra det här på varje? Fast du, jag kanske bara kan... Jag kan bara göra så här. Ja. Så någonting. Och där kunde jag bara hoppat över den och skitsamma. Så. Jag bara gör allting där för han nu behöver jag nog faktiskt. Sliding. Had been born special. She understood that now. She was created to help others. If her bounce could be passed on, then this would all have been worthwhile. Så hon måste alltså para sig med Chris. Jag förstår. Okej. Jag är så bra på detta. Fast jag måste prata med en tjej i röst. Hon är en tjej. Hon inte visste det. Okej. Hon måste vara där. Okej. Nu. Så. Nice. Det var det andra. 20,20. Thomas liked the idea of being an architect. He wanted to modify the world to help others. He was sick of these contrived spaces, these
intentionally obtuse paths and puzzles. Do they all that? Do things differently. He'd empower the AIs above. Det är mycket möjligt. Det var en enkel bana, då bara sätta dem på rätt ställe här. Det är inte alls ordna. Nu, här måste man tänka till lite, för behöver vi henne? För då hoppa på där. Nu är jag på att dö där, men det var ju så att jag inte gjorde det. Så, nej! Och så gjorde det i alla fall, det är bra. Men det är ju inte så mycket. Okej, nu ska vi se. Vem är det kvar nu? Det är Thomas som är kvar. Ja, det är alltid Thomas som är kvar, känns som. Sådär någonting. Perfekt. Vad är det här? 7,8. En till bana. En fotboll med. Så himla kul. Ja, men du lägger av. Där. Men du, kör normalt. Så nu så. Nu. Nu kan vi göra det hela lite enklare, kan man ju säga. Genom att sparka på fotbollen istället för att släpa den, förstår du. Ja, så är det, förstår du. Så. Ah. Haha, det ser man coolt av att de har gjort allihopa. Men det gjorde jag inte, så... så någonting. Ja! I hålet. Ja, men skämtar du? Så! En knapp. Nu måste någon annan ta hand om fotbollen. Då kan du börja... Oj, shit, då kan du ställa dig till rätta där borta där du ska vara. Här uppe. Okej. Okay. Så där någonting. Då så. John's massive jumps were dwarfed by Sarah. For the first time in his life, he felt humbled, not as good as someone else. He realized that he wanted to make every AI up there feel as heroic as he had. Okay. He liked the sound of that. Det gör jag med. Shit, shit, nej! What? Här måste man tänka med. Okej, så någonting. Nu så. What? Jag sitter fast. Eller jag satt fast. Skämtar du, vad jobbigt det här är. Ja, det var bara jag så. Vad jobbigt det måste vara att vara helt upp och ner. Så, nu så. Så, nice. Det var inte så svårt det där. Man måste säga det själv. Vad är det här nu då? Nu tar vi en i taget här. Ska vi börja med... James still felt weird. But he realized now that everyone else was too. They were a crew of weirdos. Weirdness that would save all the normals up above. Okay. The other AIs would escape, and it would all be down to seven rectangles with very different relationships to gravity. Ja du. Livet är hårt ibland. Det kan jag inte. Det kan jag inte ljuga om här på scenen. Men shit, du. Det skulle nog vara där uppe, tror jag. Så någonting, nu, där. Så, fast det kanske fanns en grön. Ja, det fanns en röd knapp där. Då får vi nog trycka på den först. Så. Cool man. Men du, glid ordentligt. Du måste av här. Nej, det måste du inte alls det. Men Thomas måste vara av här. Kan du göra det, eller? Men du, du måste glida ända borta. Nu ska vi se. Sådär någonting. Nu så. Nu går allting bättre. Wow. Så. Och så hoppar du upp hit. Nej! Nej! Varför är det så svårt för? Så, nu så. Nu kan du blåa sak. Glida in på rätt plats i ditt liv. För jag gillar inte dig. Här skämtar va. Okej, så någonting. Och du och dig tar vi an oss sen. Du måste vara... Så. Måste trycka på Eva om man ska byta en gubbe. Det är så störande, men det... Sånt i livet. Nej, men alltså... Okej, nu ska vi se. Nu är det bara henne kvar här. Så, nice! Det var den där. Hinner jag en till? Jag hinner två till. Om jag är riktigt snabb på denna. Nu har det massa lysande grejer här. Nu är alla här. Nu är det trevligt. Thomas knew he'd never meet Nathan Fillion or a Transformer. He'd never get to visit Gotham City or eat at Moobies. Shit, vad laggar. It didn't matter. If he and his friends jumped into the creation matrix,
they could give everyone else in the simulation a chance to. Stämmer. Det känns som det här skulle kunna vara sista banan, men det är så snabbt kan det inte vara. Eller? Man vet inte. Sånt är livet. Nej men alltså, jag har verkligen fått en låt på hjärnan nu. Hoppas det inte gör någonting. Men sånt är livet. Då är det bara att du lägger det här. Så kan alla vara glada. Kom nu, orange sak. Som vi kallar apelsinmannen för dem nu. Som en jobbig bana det här var. Den var inte svår, men den var extremt jobbig att gå till alla de här ställena. Okej, så vi tar den lila saken nu då kanske. Så. Nu ska vi se. Där. Oh shit. Så. Nu gick det lite fortare, om man säger så. Så. Nu tar vi. Vem tar vi nu? Nu tar vi den gröna saken. Vi tar den gröna saken because I like it. Okej. Fast den är ganska cool ändå att hoppa på ner. Men det är det mest overkliga utav dem. Man får viska över att ta dem där. Alltså varför måste jag lagga så mycket ner vid den här grejen? Nu tar vi dig, långa man. Oj, shit, det var nära. Jag fick håll i bröstet bara för det. Så himla jobbigt, men ja, sånt är det. Okej. Nu är det bara två kvar. Vi tar nog bäst att ta Laura först faktiskt. Sådär, kom nu vän. Nej men skämtar du? Du måste skämta. Ja men skämtar du? Vänta, hon lila kanske duger, vänta. Ja, kom nu, du behövs verkligen nu. Så jobbigt det blev. Ja, men det borde inte ta så lång tid. Ni bara ställa det där. Så, nu ska vi se. Och så måste vi ha din hjälp där med. Nu kanske ni såg där. Det var en av mina vänner som spelade Gears mod. Det borde jag verkligen också göra, för det är kul. Men jag vill inte det just nu. Okej. Jag fortfarande håller i bröstet. Det är så himla jobbigt. Ja men, jobbigt det här var. Orange sak. Eller lila sak. Eller vad du heter. Där, nu ska vi se. Så. Oj shit, förlåt. What? Så om vi ställer det där. Så, och så blåa grej. Kom nu blåa grej. Nu har du legat här tillräckligt länge. Så, nej! Och så sitter den fast. Det här kan ju inte bli bättre alltså. Men hur ska vi lösa det här nu då? Men det går ju inte. Att den här banan skulle bli så jobbig, det trodde jag inte. Alltså det här är ju... nu måste ju hon tillbaks. Det gäller att tänka efter det här spelet, alltså. Okej, lila sak, du går ner där. Blåa sak, du går upp där. Där. Gula bananman. Kommer här. Så, nu så. Nu så lila sak, nu kan du få komma och vila i hålet. Så, nu måste jag avsluta delen. Vare sig det sista delen eller inte. Vad händer nu? What the heck is happening? Electric Boogaloo. Thomas and the other shakers animated the world to suit their ILS. The spirit was kept at a distance. The system was never taking control from the point. Thousands of ILS were free to escape. Ja. Nu är det tydligen en ny gubbe här. Som inte gör någonting. Förutom att den är grå och ser ut som bananmannen. Okej. Jag får avsluta den här. Glöm inte att gilla videon. Skriv en kommentar. Så syns vi i nästa del. Så hej då.